Nu är den äntligen här. Monster är SL27 All Grey. I mitt tycke bland de snyggaste klubben jag sett på länge. Det som är speciellt med just den här klubben är att den är lite tjockare i greppet. Och den kommer med Zones populäraste grepplinda, Monster Air Grey, från början. Så jag vet vad jag ska göra. Jag kommer nog lägga vantarna på just den här. Men du kan även få din egen på väggen här bakom. Kommer i begränsad upplaga, ska tilläggas.